God dag, det här är nyheterna tisdag. Det skiljer nästan 26 000 kronor mellan Gnesta som har den högsta kostnaden per elev i grundskolan och Eskilstuna som har den lägsta. Men det avspeglar sig inte alltid i betygen. Det här uppger tidningen Eskilstuna-Kuriren. Gnesta har lägre betygssnitt än landet som helhet. I Katrineholm är det som har lägre lokalkostnader men än den Sörmlands kommun som satsar mest pengar på undervisningen där betygssnittet är ett av de lägsta. En man i 40-årsåldern från Eskilstuna har dömts för att lura 10 personer runt om i landet att köpa begagnade varor som kläder och mobiltelefoner på säljsajten Blocket.se utan att han hade något att sälja. Den 40-årige mannen Eskilstuna-bon döms för bedrägeri och bedrägligt beteende till en månads fängelse. Han ska också betala skadestånd till de som han har lurat. Mannen har erkänt brotten. En 26-årig man har nu anhållits misstänkt för att avlossa ett skott mot 3 pojkar i gymnasieåldern i centrala Strängnäs sent i söndags eftermiddag. Ingen av dem skadades dock. 26-åringen greps i samband med en husrannsakan och då hittades en pistol. Polisen har även hittat en tomhylsa som kan ha med händelsen att göra. Den anhållne 26-åringen är misstänkt för olaga hot och vapenbrott och han är känd av Sörmlandspolisen sedan tidigare. Företaget Medhelp måste se till att koordinater säkras. Det slår myndigheten Inspektionen för vård och omsorg fast efter att Medhelp inte hittat rätt adress. Det gäller ett fall då en pappa kontaktade 112 eftersom hans barn hade svårt att andas och behövde hjälp. Medhelp brister kraftigt i sitt agerande och sin kompetens att hitta och vägleda en ambulans, skriver pappan i sin anmälan. Pappan valde till slut att ta bilen istället när ambulansen inte hittade adressen. Skulpturen Smeden av konstnären Allan Ebelin kommer att placeras i korsningen av Rademarsgatan och Nybrogatan. Skulpturen har stått på Fristadstorget sedan Eskilstunas 300-årsjubileum 1959 och har väckt reaktioner bland allmänheten och bland politikerna. Motståndarna anser att skulpturen ska stå kvar på torget. Allians anser att en flytt av Smederna är ett övergrepp på stadens stolta historia. Så skrev moderaten Jari Pustinen i sin blogg i somras. Och nu tar vi en titt på vädret. Idag blir det mulet och en del regnskurar kan också förekomma med cirka 8 grader under eftermiddagen. Framåt kvällen kan det eventuellt klarna upp något och vi får en mild kväll och natt över 10 grader. Tack för mig!